då blir det ordning och reda. Hänga på fyra. Absolut. Får du gå hem igen? Vad gör du då? Ja, vad gör jag? Vilken fin flicka. Jättetrevlig fest och du fyller år, ja. När man snackar lika mycket som du så blir det så. Ja, bra. Så är det. Bra. Undanflykt. Ja. Undanflykt är det bra. Du är inte dålig på undanflykter du heller. Nej. Nej. Det är du som har lärt mig. Det kom. Ja, vad ska vi göra nu tror du? Ja. Yeah. Först komma ner. Det har varit fantastiskt. Ja, okej. Ha det så väldigt bra nu. Vänta, det är Valentin. Och vet du vad vi gör? Alla sträcker upp bägge händerna i hur? Så högt ni kan! Så högt ni kan! Sträcker ner händerna så långt ni kan. Oj, vad snälla ni ser ut. Oj, oj, oj. Nu är det busigt. Vargar! Nu är det busigt. Där kom det. Ja, hej, ja, vad bra. Alexandra är det. Mm. Det är bara en gång i livet man fyller 100. Ja. Ja, det är det. Ja, må han leva. Ja, må han leva ut i 100 år. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva ut i 100 år. Och när han har levat, och när han har levat, och när han har levat ut i 100 år. Ja, då ska han skjutas, ja, då ska han skjutas, ja, då ska han skjutas ut i rullstolen fram. Ja, det är ordning och reda på det. Hon är väl så fin. Jag brukar se så om henne, men jag vill inte gifta mig med henne. Ja, det är inte riktigt.